Tjena YouTube, hur är läget? Det är jag som är Emanuel och har den här kanalen som du tittar på. Idag ska jag inte fiska, men jag ska kolla på ett ställe där man kan, där jag har fiskat. Och kommer att fiska, antar jag. Men det är ju så att de byar om där lite och gör lite nya dammluckor och sånt där. Roligt. Och som vanligt måste man ju säga det här. Att prenumerera gärna på kanalen, gilla videon. Men nu kör vi! Samma plats där vi var för ett antal månader sedan, och det har ändrat sig rätt mycket. Här utåt kan man se att det bara liksom öser ner vatten i floden eller i bäcken. Här bara öser vattnet ut från dammen. Häftigt. Här har de tagit ner ännu mer vatten nu. Den där lilla ön där till exempel, eller grejen var ju inte där innan. Så det är rätt lite vatten kvar. Bygger de där borta. Det är någon fisk här ute. Det ser rätt grunt ut. Det jiggar lite kanske. Nu står vi ju på botten här. Spår efter musslor. Ja, så här ser det ut. Det är ett dammbygge någonstans i Småland. Rätt häftigt att se hur det ser ut. Vattnet är rejält sänkt. Och man kan bara föreställa sig att stå här och kasta lite jigg och wobbler. Frågan är om det hugger nu på när det är så kallt. Har du någon erfarenhet av att fiska när det är kallt? När det inte är is? Skriv något i kommentaren. Men tills nästa gång, ha det så bra. Ses vi. Hej då.